Bort inåt skruvat skarvas av Eriksson. Hans tycker Djurgården, det tycker inte Hamlin. Efter den här situationen när Eriksson skarvar. Ja, vad träffar den? Träffar en arm eller axel? Det är svårt att avgöra där. Sisai får gå ganska långt. Kattaskottet också skjuter på. Täckande Sandberg Magnusson. Nu vill Djurgården ha hans igen, men ingen åtgärd från Hamlin den här gången heller. Titta på läget. Skottet från Sisai. Ja, du. Nog tar den där på armen på Sandberg Gustafsson. Brand mot Brandeborn. Brandeborn! Isaksson räddar Polo på returen. Nickar i mål! Det är mål. Det är 1-0 för Brommapojkarna. Luca Gerbino Polo lyckas få in den där returen ur väldigt snäv vinkel. Efter att Isaksson gjort en jätteräddning när Brandeborn är helt ensam. Polo nickar och den där är över linjen. Vilken räddning av Isaksson i första läget. En vaket av Luca Gerbino Polo som håller på att... Chelsea med Walker i samarbete. Här kommer Mrabti in i straffområdet. Har Konvea emot sig. Kommer till skott i mål. Djurgården kvitterar 1-1. Kerim Mrabti. Källström och Walker. Walkers passning till Mrabti. Ser ut som Konvea har koll, men han är lite på efterkälken. Och Mrabti skickar in den där med vänsterfoten vid den bortre stolpen. Ett oerhört viktigt mål för Djurgården. Eriksson tillbaka till El Kabir. El Kabir spelar snett inåt bakåt och i ribban. Augustinsson hade följt med. Här är Mrabti med nytt skott. Rakt på Emanuelsson. Läget jämför Augustinsson. Det blir Gustafsson som drar till. Isaksson är säker. Den bollen kommer mitt i mål. Nytt BP-huvud. Sisai mot bortre stolpen och skarvas i stolpen. Mrabti så där nära att bli tvåmålsskjut. Sisais inspel. Kerim Mrabti i stolpen och i famnen på Emanuelsson. Isaksson. Och då kommer slutsignalen. Djurgården är utslaget ur Svenska Cupen efter 1-1 mot Brommapojkarna.